arbetsgivare som företagen låter sig påverkas mest av. Och så här lät motiveringen till det senare priset. För att ha någon med så lite respekt för auktoriteter så är det förvånansvärt många auktoriteter som lyssnar på vad Leo Brassack har att säga om mångfald ur ett affärsperspektiv. Välkommen upp på scenen, Leo Brassack! Jag hoppas det går bra. Jag har 20 minuter till mitt förfogande här då, så jag ska vara effektiv. Och tänkte egentligen ta tillfället i akt och prata lite grann i hjärtat. Jag har inte med mig någon liksom anteckningar eller papper. Jag var i skolan och jobbade förut. Det var en liten kille som sa såhär, what's the power and where's the point? Så jag tycker att det är ganska mycket i den beskrivningen. Jag har förstått att det är ditt påfund. Som har varit medtagen när jag skrivit som jag träffade vid ett annat tillfälle som var så här, det där är ingen nytt påfund, alltså på min tid kör man såhär, if you can't use your head, use the overhead. Så att jag vill prata lite grann om hjärtat. Det finns en man, kan du komma upp lite snabbt bara? Kom, sätt dig här på.